Och medan Jenny och Peter är uppe på taket och grillar, då ska vi kolla på era tittares semesterbilder under hashtaggen Nymosommar. Och här har vi en fantastisk bild med öppet fönster och det är varmt och skönt. Och den här är ju väldigt rolig tycker jag, med ett barn som smakar tårta, va? Titta, vilken liten gris. Och så söt också. Ja. Och här är också jättefin. Det här älskar ju dem. Men det här vattnet vill man nog inte vara i. Det är nog lite för mycket kiss i det här vattnet tror jag just nu. Men det är ju väldigt mysig sommarbild i alla fall. Ja. Och fortsätt att skicka in era bilder och hashtagga med Nymosommar. Nymosommar. Och det här är ju sommar tycker jag. Jordgubbar. Fantastiskt vackert. Fantastiskt gott. Ja, och den här bilden, herregud vad fint, va? Titta, så vackert. Ja, och nu till lokala vädret från mig. Puss!